till. Ett glamoröst liv på den ärvda kapitalet, och plötsligt stod Gilbert där utan pengar. Han tänkte och tänkte, och så kom han på en enligt sig själv genialisk plan. Han skulle bli krogspionen, Gilbert krogspionen. Han skulle inte komma anonym, utan mer som en kontrollant, likt en bilbesiktning. Med ett protokoll i sin hand skulle han genomföra en restaurang- och hotellbesiktning. Planen byggde på att krögaren på alla upptäckliga sätt skulle försöka muta krogspionen och servera den bästa maten som fanns att få i den avslutande avsmakningskontrollen. Under mottot lyfta fram och inte döma får han fram på landets hotell och restauranger och kontrollerade allt från kök till garderob i syftet att smörja sin likamen. Ursäkta mig, jag söker chefen. Ja, det gör det. För att få total kontroll över etablissemanget genomfördes mycket noggrant och efter ett fastställt schema ett antal kontroller. Kontrollerna skulle tjäna till att ta reda på vilka råvaror som skulle användas till den slutliga måltiden. Var inte det krogspionen? Gilberts syfte med kontrollerna är av gastronomisk karaktär, varför stor vikt lades på kök och bar. Övriga kontroller var med ett sätt att förleda krögaren och skapa respekt. Nej! Krogspione. Just det, Rickard. Välkommen ner. Vi har gjort en liten kontroll på det här. Ja, det ska verkligen bli spännande att få avnjuta den här rätten. Vi är med, Mats. Vi är med, Olsson. Vem är Olsson, ja? Martin? Ja, jaha. Vem är det? Det är det man undrar. Här ser jag något annat gott. Vad är det här för någonting? Det är linser som jag har kokt i kycklingbuljong. Sidfläsk. Det här är... här är också gott. Jag ser här på bordet, jag ser inte mannerslömmingen någonstans. Och den har vi här, så du. Den är inlagd, den är kall. Den är kall och inlagd. Sen borta på småvarma så har vi den stekt. Ja, okej. Okay. Där har du den, är det sill också eller vad är det? Det är skarpsill. Skarpsill. Och det är då våran julansjovis. Och den har jag gjort en annan variant på här. Det är en marinerad ansjovis för det som är väldigt uppskattat. Jaha. Kvällens första beställning, den tänkte jag ge till dig. Och det bugar man extra speciellt för. Smaklig måltid. Tackar. Ni vet inte vad jag gör. Här kommer han på mig i tvåan. För att göra en djupare analys har jag trängt mig in i öltanken för att följa ölens resa till det slutgiltiga målet. Under temat från tank till handtag ber jag dig, Örjan, att följa ledningarna. Här ser ni ledningarna som går till den slutgiltiga destinationen, baren. Tanken är att jag tar mig ur och ber mig upp till baren. Och här kommer den ut. Vad kallas denna drinken för? Jag tänkte kalla den en sån där Gilbert på gården. Gilbert på gården, det låter spännande. Mycket spännande. Tackar för den. Ja. Ja, ja, självklart. Smakar på tre olika viner här. Vi har en från Pouillac, en från Julien och ett Margaux. Högra glaset. Om ni luktar lite på det allihop. Åh, ett vilorum för vin. Dessa små godsaker som bara ligger här och väntar på att bli uppdruckna. Åh, nej. En Taylor 77. Ursäkta mig, men vad gör du här? Vad jag gör här? Jag kontrollerar. Tillbaka till basen. Krogspionen, programmet som lyfter in krogvärlden i ett vardagsrum och opåverkat bedömer 8 punkter. Över till toalettkontrollen. 2 lampor trasiga. Var är jag någonstans? Varmt kallt vatten ser bra ut. Tvål ser bra ut. Papper ser bra ut. Ser bra ut. Den här gången ska jag sätta dit honom. Klarar han detta så får han äta i matsalen. Det är alltså Kärva Blad 34. 8, råtta, död råtta. 28 plus, Lotta. Gilbert, det här klarar du aldrig. Färgen, andra sidan. Sankt Emilion. Vita hästen, eller Kärva Blad, farfars favoritvin. 28 plus 6, 34. Mina damer och herrar. Till bords. Det ska bli trevligt att sitta här. Kunskap ger ju som sagt belöning. Gilbert, där sitter den falske krogspionen. På sättet så ska jag slänga ut honom.
Ulf, nöjet är helt på min sida. Ganska bra, men det går tyvärr inte godkänna. Men kan du fixa lite mera öl så fixa till. Krogspionen. Ja, det är jag. Oj, jävlar. Mesen med felsänk. Men du ser inte vara här denna veckan. Jag ska inte hålla det på halster längre, utan jag kan väl garantera dig att genom ett litet trollslag slår jag då ner. Och till dig utdelar det här diplomet. Och Örjan, kamera på mig. Nästa vecka syns vi på en ny krog i Göteborg där krogspionen slår till. Jag var ju även lagledare för skolans rugbylag, gav ut skoltidningar, res mycket, Tibet, Indien, ja du vet, man är ute och verkligen lär sig mycket om livet. Gilbert, protokollet, hur gick det med det? Protokollet, ja, det är väl egentligen inga synpunkter jag direkt på detta, utan det var glödlamporna på toaletten, en packning i öltanken, men för övrigt finner ingen anledning att underkänna det här stället. River av en sida och överlämnar ett protokoll till dig. Varsågod. Okej, som detta kan man bara säga att det här är ju uppväger allas roliga humoristiska sida. Den här laxen, fantastiskt. Det här är en mozzarella med någon form av pestosås. Italiensk parmaskinka. Och den ligger under här och bara gör sig hört. Du Gilbert, är det någonting du inte var nöjd med protokollet? Ja, det var väl i princip bara en liten detalj i protokollet, men jag var så nöjd med. Det var väl den här som jag överhöll tidigare. Va? Har du bott där natt? Ja, det är ju klart. På en fullvärdig test av ett hotell så bör man ju så att testa alla olika bitar. Men jag ska inte vara otrevlig mot dig. Det var väl egentligen bara tonarten där på pianot jag inte riktigt delade uppfattning med. Tror du själv? Vad tror du? Är det jag eller? Jag hoppas att jag. Det blir helt korrekt och som vi brukar säga, det kan vara värt kanske en liten skål i. Jag lämnar över den lilla protokollet till det där, ja. Krogspionen. Nästa vecka. Samma tid. En annan plats. Du förresten, den här knappen här bakom, vad är det för någonting här? Nej, rör inte det. Ja, om man går förbi bar, tätheten ser trång ut och alla människor står och dricker. Gilbert på gården ser jag, det känns skönt att vara i... Krogspionen har genom sin ambition att mätta sin mage lyft in... Bra ryck idag. Bra ryck? Ja. Jag ska bara försöka få upp den så kan du få känna på det också. Alltså du med att jag skulle få testa på det, eller? Du får vara rädd på. Låg han här när du kommer? TV-tittaren har fått se krogvärlden från en annan sida än det normalt varit vana vid. Jag saknar ord. Det är kallt i vattnet. Ja, ganska lagom. Det är dagens fångst. Jag har också själva sett att det går att ställa krav både på service och mat när de själva besöker hotell och restaurang. Fisken skärs i lagom stora bitar och påsätts med lite salt. Genom att föra fram människorna bakom kulisserna på restaurangerna har krogspionen blivit en mycket populär och uppskattad personlighet. Ursäkta mig en liten viktig detalj innan du lägger på den så får jag bara... Bra. Nu drar fälttåget vidare ut i hela Svea rike under valspråket lyfta fram, kontrollera och bedöma. Så får man med sig hela kron och så är det. Krogspionen kräver nu din hjälp att nå ut med sitt budskap till hela svenska folket. Det känns som ett litet Göteborg mitt i Frankrike, eller tvärtom. Det är som ett Paris mitt i Göteborg.